Det här klippet presenteras i samarbete med Mejmi. Ja, Modo, Timrå och 3-1. Anders Karlsson, du får ordet först. Ja, det var väl rättvist att Modo vann, tycker jag. Du mer? Jag vet inte. Någonstans får man betala för att man är en ordinarie center på isen, va? Jag tycker att i defensiven syns det lång väg och vi har svårt. Modo är rappa och vi har svårt i defensiven och vi vågar liksom inte släppa in pucken på backarna förrän i slutet, mitten på andra perioden börjar vi våga spela, tycker jag. Vad det beror på, det har ingen aning. Jag har haft 3 träningar med dem. Okej, tack. Uffe? Ja, tyckte vi spelade en bra match direkt från starten. Vi kände bra. Det var ett laddat gäng hela dagen, fokuserat. Kom ut med mycket bra energi. En hel del chanser. I första tyckte vi spelade ganska bra på powerplay, även fast vi inte gjorde några mål där. Vi hade bra puckkontroll och var nära. Och kanske likadant i andra. Vi satt oss själva i en situation, fast vi missar ofta det sista passet. Eller också när vi gjorde det passet, då fick vi inte till något bra skott. Så att igen kom det nära förra gången när vi behövde. Och Tellan klev upp och gjorde några bra räddningar när vi somnade till lite. Men vi bestämde oss inför tredje att vi ska hålla samma gameplan. Vi ska köra på och kanske köra lite hårdare än kanske vi hade gjort då. Och då gav vi resultatet med två snabba mål. Så att det känns som vi gjorde en genuin insats i 60 minuter. Tack, frågor? Kände ingen panik som är med tanke på hemma? Kasigt. Nej. Nej. Vad hände med Anders? Jag har ingen koll på det faktiskt. Det är våran läkare som har koll på det. Jag vet inte, han klev av och hade ont någonstans. Det enda jag vet. Vad hade du för förhoppningar spelmässigt, resultatmässigt när du åkte in? Förhoppningen var väl att vi skulle i alla fall ha energin och knyta näven och bjuda upp till kamp. Och det tyckte jag vi gjorde. Helt okej, okay, men det syns ju som sagt att vi tappar även Jared efter halva matchen idag. August, det blir ju tomt, alltså det märks ju. Vad hände med honom? Ja, jag vet inte det heller. Det får läkaren svara på. Vad vet du om framtiden som tränare? Ingen aning. Du får nog fråga Kent Norberg om den saken. Ja. Vad hände på tränarsidan i Gimbro? Länge då?